det de tävlar om, förutom en resa till soliga Moskva, det är vår egen trofé, signerad Ernst Billgren, sångfågeln. Och sångfågeln har jag faktiskt här. Nej, men fan vad du är barnslig. Har du smortat? Nej, jag fick den i fjol, det vet du väl. Ja, men det står ju Melodifestivalen 2009 på den. Alltså, du kan ju inte bara sno den. Va? Du har ju redan en. Två faktiskt. Alltså, gumman, du måste släppa det här nu. Du måste gå vidare. Jag vill inte gå vidare. Jag vill inte. Här är du. Här är jag. Något annat än vi förut var. Det där var då. Men nu är nu. Ge tillbaka fågeln du. Det är en ny tid och ett nytt år. Dags att gå vidare. Du måste förstå att det är en ny tid och ett annat program. Och de väntar på dig i Göteborg.